Hej allihopa och välkommen tillbaka till kanalen och en ny video. Nu är det så här att mina hundars godis, det ligger i princip överallt. Det ligger en påse här och det ligger en påse där. Och jag är på det sättet väldigt slarvig, för jag lägger deras godis överallt. Ja, ja. Och sen när jag väl ska ha det, då hittar jag inte det. Så då tänkte jag i alla fall så här. För några dagar sedan så fick jag några såna här burkar av min ena bror. Och till en början tänkte jag så här, vad ska jag ha de här burkarna till? För att jag har så fullt i mina skåp. Så att jag tänkte att nej, inte ännu mera skit, så att säga. Men sen så sa han så här till mig att, ja men lägg det här, lägg hundarnas godis i det här. Och då slog tanken mig att, ja, varför inte? Det är ganska smart. Så i den här videon ska jag visa er hur ni kan göra om ni vill sortera era hundars godis. Så hur gör vi? Jo, jag har skrivit ut på en laserskrivare olika texter som jag vill ha på de här burkarna. För jag tycker att burken, det är ju en smaksak egentligen. Men jag tycker att de här burkarna inte är jätteroliga. Så därför ska jag i alla fall jag ha text på. Så hur får jag på den här texten på burkarna? Jo, jag gör som så att jag... Vi ska se här. Jag klipper ut en text jag vill ha. Och då till exempel vill jag ha... gottis. Så då klipper jag ut den. Och sen tar jag sån här... vad heter det här plastet? Sån här bok... Bokplast heter det. Men det fungerar precis lika bra med tejp. Gör det. Så. Och sen så gör jag som så att jag... sätter dit texten på den här. Den här bokplasten, den fungerade inte. Så använd inte den. Jag testar istället med tejp som jag vet fungerar. Och viktigt att tänka på, det är att vi måste få ut alla luftbubblor. Och då kan man ta en sax och bara skrapa lite på. Eller ta ett bankomatkort eller vad som helst. Huvudsaken är att alla luftbubblor måste ut. Sen tar jag en helt vanlig disksvamp och vatten. Och då duttar på den här. Det ska inte vara jätteblött. Utan mer alltså fuktigt. Sen ska vi bara få bort pappret. Och då gör vi som små cirkelrörelser. Tills allt papper är borta.
det färdigt ser ut så här. Jag är i alla fall supernöjd med det här. Och nu har jag verkligen ordning på hundarnas godis. Nu behöver jag inte springa och leta efter det här. Och de här burkarna, om ni också vill göra såna här själva, så finns de här burkarna på IKEA. Och ja, det var det jag hade att säga i den här videon. Hoppas ni gillar den här och ha det bästa allihopa. Hej då!